Yo, mina fucking bröder och systrar, vad händer? Walla, sitt till dem, bror. Jag givar precis en fet jävla banger radio mot grabbarna liksom. Kära till grabbarna, ni vet vilka ni är. När ni är kort, kära till betongen, ni vet hur vi är. Men i alla fall, droppa like, droppa sub, jag var fan viking, du kring, jag mycket kärlek varje dag. Vad händer, bror? Säg till dem. Ha det bäst, jävla. 60. Så sprang runt som en liten kyckling. Hur många lever? Ressa mig. Jag hade knockat den redan. Jag vet inte. Ja, men det är värt, det är rest. Det är mission, vi ressar nu för fan. Han har fått ett nice. Mission. Jag är ressa nu, Jag spelar. Alltså vi kommer vinna den här hur det som helst. Alin på Subo hela tiden. Ja. Jag måste dela äck eller spraya med såhär lila. Ja, du bara spraya honom så pushar jag med så tar jag hans väggar och så. Eller någon gör det i alla fall. Jag tror du kör. Jag blir fucking nedsprayad. Jag såg.
Vi är hajt, vi är hajt. Jag är hajt i alla fall. Jag tar med kranken. Kaffe kranken också, kaffe. 100. 100 igen. What the fuck? Kommer, kommer, kommer. Jag blir sönder. Jag kommer båda rusha dig. Ja, jag healar, healar. Jag tror de har hajt. I min box! Nej, fitta, fitta, de lyssnar. Jag behöver heals. Jag blir sprayad, alltså jag blir alltid sprayad. Gå undan, Janne. Nice. Kan du ge mig hans heals? Nej, jag droppar mini. Inget mini. På mig, på mig. Jag kan inte ta upp mini, någon måste ta upp den och droppa den. Jag kan droppa den. Nice. Kan du ge mig mini? Du måste droppa den från inventory. Jag kan, helt fint, helt fint. Jag droppar den här, jag droppar den här. En kvar, en kvar, han blir crackad precis. Nice. Jag hade jävla fight med Zoom hela jävla omgången alltså. Det här kan ni YouTube-video grabbar, om vi vinner det här. Säg till dem. Säg till dem bro, det är fucking Benimha walla, det är Benimha. Jag har hit, jag har hit. Tjubo! Tjubo i din box! Han kom ut. Jag tror det är helt ensamma. De har hit, 100. I min box! Han mår inte bra efter det där, kan jag tala om er för er. Suck up en in. Chilla, chilla, chilla om ni kan. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Chilla, chilla, jag har max hit till alla. Mishi, kan jag få? Ja, jag droppar mig. Crackade jag nu. Nice. Nice, nice. 30, okej, okay, jag droppar hit på mig. Inbox, inbox. 160, inbox. Alltså det är stackars Shibu, han skulle nog aldrig skicka dig Santis. Eller var det du som skickade honom? Alltså han var ju lite dumt, men typ så skickade han. Vänta, vem blev skickad? Nej, det var jag som blev skickad. Jag vet inte, vi testade honom. Vi gjorde grejer och sånt. Han lär ju ångra sig dock. Alltså, vi var fan. Ja, det var inte real alltså. Vi typ satt en flame och vabbel alltså. Nu får du fan bröd av honom, kan det bli bättre? 100. Jag tror jag har hit. Ja, nej, de har hit. Han fick. Nej, jag är död. Oh my fucking god. Jag dog, jag dog. Johnny, vi är. Ja, han lackar, man sprayar, man får inte spela som man vill, alltså det är så sjukt. Om han förlorar så gör man alltid någonting fel. Right. Man skjuter ut typ. Ja, de gör det. Jag behöver hjälp, jag behöver support. De sitter på alla och sprider. Tänker jag. Jag går över, jag går över. Vad är ni på mig? What the fuck? Är ni över åt vår sida? Jag kom till dig, Michi, jag kom till dig. Nej. I min box! 100! Ett uppe! Döda. Nice. Jag choppar mig. Nice.
Maria då? Någon är typ här. Här kan jag. Du får ju lugna. Tack. Och minisbror. Alltså det här är ju för fan free cash grabbar. 30 vit. Är det Wille? Ja, vem kör Wille? Wille för person, ja bra. Jag tar bara swish dock. Jag tar inte banken för sådana där små summor. De skjuter ut från början bara så. 70 på Sebbe. 100! Jag är på Sebbe. Jag är typ ett hopp här och så. Som en jävla firra alltså. Oh my fucking god, vad bra jag är. Så... är det små fiskar vi möter? Fucking, vi har han stängt idag från. Det är Benny man. Det är Benny man.